varmt välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på torsk som jag kommer kryddsteka. Jag har korianderfrön, det är senapsfrön, fänkål, dillfrön. Så kommer mortla här och så blanda upp med cayennepeppar och steka det med massor med smör. Vi kommer göra en riktigt god gräddig sås på ansjovis och jag kommer ha det absolut godaste broccoli. Och den kommer jag massera och just broccolin vi kommer börja med. Ja, broccoli är ju någonting som jag gillar jättemycket och lagar oftast hemma. Och det här är ett superbra tips på att få broccolin perfekt. Vi kokar inte. Jag skär ner den här lite mindre bitar här. Så kommer skära ner dem ungefär så här. Blanda upp de här med salt, olivolja, citronskal. Och så kommer jag massera de här med händerna. Jag kommer alltså massera sönder strukturen på dem kan man säga. Och då kommer de upplevas mjuka. Istället för att koka dem så masserar de. Och sen stammarna här ska vi faktiskt inte använda idag. Det brukar jag alltid använda, men inte just idag. Så att den här sparar vi, har vi till sallad imorgon istället. Ja, kolla in vad fin den är. Måste ju smaka också. Den ser ju otroligt saftig här ut. Mm. Kommer den stå här ungefär en, 20 minuter tills allting är klart. Och blir ännu lite mjukare. Helt otroligt. Så enkelt. Jag kommer tvätta händerna som ni ser. Och sen kommer jag göra såsen. Ja, ansjovissås kanske man inte gör så ofta, men tycker jag verkligen ni ska prova. Jag har gul lök som jag fräser här med lite smör. Jag går i med ansjovisen, fräser runt den. Det ser inte jättehärligt ut, men det kommer bli riktigt gott, det kan jag lova er. Sen är det då med vitt vin. Sådär. Vi ska i med buljong. Det är fiskbuljong. Och vi ska i med grädde. Sen ska vi ta och koka upp det här. Låta det reducera några minuter. Så det blir lite krämigt. Silar vi bort det här sen. Eller silar bort det här. Vi ska sila bort då löken och ansjovisen. Genom en liten finmaskesil. Och sen ska vi då mixa upp det här med smör. Och smaksätta det här med mer ansjovis. Då ansjovisbadet. Så vi får en riktigt härlig ansjovissmak på det här. Så också blir det lite skummig och härlig. Jag vill bara egentligen slå sönder kryddorna liksom, att det är lite bitar kvar, det gör inte så otroligt mycket, men jag vill inte heller få hela korianderfrön i munnen när jag tuggar, utan jag vill att det ska slå sönder. I med lite cayennepeppar, rör om, och cayennepepparen vill vi ha liksom, vi vill ha lite hetta också när vi panerar av fisken. Viktigt nu när vi bara steker smör att det inte får vara för hög värme. Då bränner smöret och då bränner krydden också, det vill vi inte. Utan det ska självklart smälta och tystna och få gärna bli brynt. Men när vi lägger in fisken, då kallnar ju pannan och smöret automatiskt, självklart. Kryddstekt torsk, supersmarrig ansjovissås, mycket sälta, masserad broccoli, citronklyfta vill man ju gärna ha om man vill dra på lite citron. Tycker verkligen ni ska laga det här, det känns otroligt bra. Receptet hittar ni på köket.se. Ha en fin dag, hej då!